Willkommen, bienvenue, welcome. Fremde, étranger, stranger. Glücklich zu sehen, je suis enchanté. Happy to see you, bleibe, reste, stay. Willkommen, bienvenue, welcome to Boat Agent Show, to Boat Agent Show, to Boat Agent Show. Hej, välkomna. Jag heter Per och ska vara er värd under den här lilla digitala showen från Boat Agent, som ingår på något sätt i den digitala båtmässan. Båtmässan är ju, det är ju någonting väldigt speciellt för oss. Varje år vid den här tiden ungefär så kommer det första vårtecknet. Och det är när man går ner till båtmässan. Svenska mässan vid Korsvägen. Och så går man in på båtmässan och så plötsligt så kommer den här känslan av att snart är det sommar och snart får vi lägga i båten. Och det blir ju inte riktigt på samma sätt i år när båtmässan är digital. Men om man liksom blundar och tänker sig hur det var förra året. Put on my rubber boots and I got off the train. Touched down in the city of Göteborg. In the middle of the pouring rain. Gustav den andre Adolf, won't you look down over me? Yeah, I have some expectations, and if I close my eyes I can see. When I was walking in Mässan, if I close my eyes it all becomes real. Walking in Mässan, but do I really feel the way I feel? I saw the crowded harbor and the famous avenue. Followed the street down to Svenska Mässan. Then I knew just what to do. Now the atmosphere is exciting. Everybody's feeling good. And there's an interesting thing, and it makes me sing. Everybody's in a boating mood. Walking in Mässan, walking with my feet 10 feet from the street. Walking in Mässan, but do I really feel the way I feel? They've got everything I looked for at the Boat Agent counter, you know. They'll give you a rest when your feet are tired and you haven't got a chair. But boy, they got a chair in Mässan. Jan Corneliusen plays the piano every Friday at the conference room. And they brought me down to see him. They asked me if I would do a little number. And I sang with all my might. They said, tell me, are you a Boat Agent man? And I said, man, I am tonight. Walking in Mässan, walking in Mässan. And if I close my eyes, it all becomes real. Walking in Mässan, walking in Mässan. But do I really feel the way I feel? Now I'm walking in Mässan, walking in Mässan. And if I close my eyes, it all becomes real. Walking in Mässan, but do I really feel the way I feel?
put on my rubber boots and I got off the train. Touched down in the city of Göteborg in the middle of the pouring rain. Åh, vad fint. Applåder, det är man inte van vid. Nu ska jag faktiskt gå över till våra lilla soffhörna här. Eller det är ju inte soffa, vi har fåtöljer för att det är coronasäkrare. Och jag vänder mig då till båtagent Anders Hultman. Jag vänder mig till Sjösportsskolans Kalle Nordström. Och så har vi en joker i leken. En riktig seglare, Aron Wernberg. Välkomna. Tack. Tackar. Tack. Tack. Anders Hultman, båtagent. Varför gör man en sån här liten båtagent-show nu? Ja, vi har ju ingen vanlig mässa som sagt i år. Och vi brukar alltid träffa våra kunder på mässorna. Och när vi är i Göteborg så brukar vi ha en invigningskväll. Och den är ju av förklarliga skäl blir inte den av. Så då tänkte vi tar chansen att göra något annat den här gången. Förhoppningsvis är det sista gången där vi har en sån här pandemi. Så att det blir nu vi gör det här. Ja. Och vi har också med oss Kalle Nordström från Sjösportsskolan. Ja, kul att vara här. Ja. För de som inte känner till Sjösportsskolan, ska jag säga, vad gör Sjösportsskolan? En riktig båtskola som grundades 67 och som nu är det 7 personer som jobbar året runt. Och förra året hade vi 2300 elever och i Stockholm, Göteborg. Och basen är ju naturligtvis båtutbildning, allt från barnkurser till kvalificerade yrkesutbildningar för de som vill jobba till sjöss. Så om man ska köpa en segelbåt av Anders så ska man ju först utbilda sig och ta någon slags fritidsskepparexamen. Ja, förarintyg, kursskepparintyg och sen gör vi ju väldigt mycket praktiska. Alltså man köper en större båt och så vill man bli lite hemmastad på den, så väldigt mycket privatkurser. Vi kommer till din båt och visar hur trissjollen ska hanteras. Ja. Vi har också med oss Aron Wernberg som är lite joker i leken, som jag sa. Han slängdes in på ett hörn här för att du gör en satsning på RS Aero. Ja. Och det är en enmansjolle. Ja, det är det. Ja, man kan inte vara två. Nej. Jag har ju seglat trissjolle, det var ju på den tiden jag seglade jolle och då var vi två. Men det går att jämföra med en laser eller... Ja, det kan man väl säga. Det är väl som en modern laser. Det är helkolfiber, lättare, snabbare, med mer segelmöjligheter. Så vad kan vi säga, att det är som en ny laser, fast lite bättre. Och nu är anledningen till egentligen att du är här, det är att du har ett litet samarbete med båtagent igår, va? Ja, sen igår. De är med och hjälper dig på din satsning. Och du skickade ett väldigt fint förfrågan till båtagent om och berättade om dig själv och din satsning. Och ditt mål i år är att få segla? Junior-VM och VM. Och sen så småningom lite längre fram så siktar man ju förstås på... OS. Ja. Och kanske inte 24 utan det är 28 som gäller då. Ja, det är nog troligare i alla fall. Ja. Och du går ett idrottsgymnasium nu uppe i Uddevalla. Ja. Och samarbete med Ljungskile segelsällskap. Ja. När man gör en sån här satsning i en jolle, det kostar ju pengar. Och det är därför du har valt att göra det här samarbetet. Men hur mycket kostar det? Under ett år så är det ju ganska mycket kostnader. Om man tänker med alla tävlingar och... all utrustning som behöver köpas nytt. Då fokus på båtens utrustning för det mesta. Så nytt segel och sen så resorna. Då åker vi oftast bil med båten på taket ner till... Exempelvis i år ska vi åka till Tyskland och Italien. Och då blir det ju ganska mycket kostnader. Så på ett år kanske det kostar totalt 90 till 120 000 beroende på. Ja. Och då behöver man samarbeta. Ja. Och det här kan ju vara ett bra sätt för att få med fler unga i seglingen. Eller? Absolut. Det är så vi ser det. Man har ju sett under tid att vi seglare blir bara äldre och äldre. Och... ja, gråare och gråare. Ja, nej, men det är så. I hamnarna nu är det väldigt mycket. Men... Absolut. Var är ungdomarna? Men så, därför är det väldigt kul att du är med.
Och det tror jag även ni jobbar hårt mot Sjösportsskolan. Absolut, vi har ju det vi kallar C-camp som är 8-12-åringar som dagsläger, köra ribbåt och båtvett som en komplement till alla duktiga segda klubbar som har bra jolleskolor. Så har vi ribbläger för barn och även ungdomskurser, förarintyg och så vidare. Så jag har väldigt mycket barn som är väldigt populärt. Nej, och sen finns det ju även nu en marknad med ganska billiga 70-talsbåtar. Absolut. Beboeliga med toalett och allt sånt. Ajamän. För noll och ingenting. Så det finns ett intresse för ungdomar. Att... Mm. Absolut, och det finns ju ekonomiska möjligheter då. Man kan få en bra 70-talsbåt kanske för 15-30 000. Och delar man på den med några kompisar så blir det inte så dyrt. Nej. Vi har ju sett under den här sommaren som var att många ger sig ut i gamla maxibåtar utan mast. Ja. Man provar och ser, det här båtlivet är ju faktiskt inte så kul. Och så småningom kanske man riggar på och så lär man sig segla hos Kalle eller någon annanstans. Annars, corona, hur påverkar det båtmarknaden? Ja, det blev ju hemester som det nya modordet blev då 2020 för väldigt många. Så båtmarknaden gick ju otroligt bra i fjol för alla som sålde begagnat och nytt och tillbehör. Och, ja, det blev ju helt galet. Alltså, allting parkerade och sen så tog det fart och allting sålde slut. Och alla, massor med nya båtmänniskor, jättekul, som behövde gå kurs och privatutbildningar för att lära sig hantera båten eller rent navigationsmässigt att inte... Ja, och det är ju också fascinerande stories. Det kommer personer som när de bokar så tänker 2 dagars kurs, oj, hur ska de kunna fylla det med något? Ja. Och så efter första dagen så oj, hur ska vi hinna med allt? och som personer som man reagerar på att det är saker under vattnet också. Det är, liksom, det är inte bara att köra utan där är liksom gupp under vattnet också. Så att, man, det var full fart för er. Hur var det för dig, Aron? Är det... Var det mindre kappseglingar förra året än... Jag skulle egentligen varit i Tyskland på det JVM som nu är i år då. Okay. Men det blev i alla fall ett SM som jag fick segla. Ja. Och ett par mindre tävlingar lokalt. Var det första året med RS Aero? Det är första hela året med RS Aero, ja. Jag tänkte prata lite med dig innan här, Kalle. Jag har ju... med åren slutat segla till naturhamnar och såna här hamnar som Marstrand och Fjällbacka och Lysekil och Smögen. Utan jag har väl mer gjort äventyrsseglingar med min båt. Jag har seglat till exempel till Skottland och seglat runt kusten nonstop. Och sen hade jag faktiskt förmånen att få segla med Anders här över Atlanten. Mm. Inte med min egen båt. Men äventyrsseglingar är populärt nu, är det inte så? Absolut. 91 började vi med 50-fotsbåtar och sen har vi liksom lyckats ha lite för svenska mot stora båtar som där vi har besättning ombord och så lägger vi upp en trevlig, säker rutt som vi tycker är kul. Och sen så kan man ju boka en eller två platser och det fina där är ju att vem som helst oavsett kunskap egentligen om segling och så kan hänga på. Och det är många som inte inser det att men vi har ju båt och skeppare och det är bara att checka in och segla med. Och så kan man ju antingen segla precis som du säger till Shetland och Orkney på 12 dagar eller 4 dagar i Kattegat. Så ja, och alla de är lite längre. Alltså man seglar, prövar på att segla nattetid och upplever saker hela tiden. Så att absolut, och det går uppåt. Det gör det. Ja, jag tänkte vi skulle avrunda här lite nu för att det kommer en gäst ifrån Tjörn. Och jag säger tack till Aron, tack till Kalle. Anders, du sitter kvar. Jag sitter kvar. Ja, och så säger vi välkommen till Hembygdsföreningens ordförande på Tjörn. Han heter Torgny Assarsson och kommer här. Ja, goddag alla här på... båtagent show. Jag skulle vilja presentera mig. Jag heter Torgny Assarsson och jag kommer ifrån Hembygdsföreningen på Tjörn. Och ska berätta lite om vår fina hembygdsförening och det fina samarbetet som vi har med båtagent. Och berätta lite om vad vi gör när vi träffas. För vi har en sån här hembygdsgård där vi brukar träffas. Och så har vi sån här kvällar, ni vet, när man sjunger allsång och pyssla med sina hobbies och sådär. Ja, det kan vara allt ifrån näverslöjd till
könsbyte eller alltså inte sånt könsbyte så att vi byter ut, ja, utan vi brukar byta könsroller då, så att jag som är man då får jag prova på något typiskt kvinnligt. Ja, som till exempel prata länge i telefon eller så där, får man prova på hur det är att vara kvinna. Och så får kvinnorna, de får prova på något typiskt manligt som, ja, till exempel släppa sig ohämmat eller så där. Fast då blir det ju inte så mysigt i hembygdsgården. Sen brukar vi ha såna här kvällar när vi bjuder in olika människor som får komma och berätta om sitt jobb eller sin hobby eller så där. Så då hade vi bjudit in han, Anders Hultman ifrån Båtagent, som skulle komma och berätta om hur man gör när man säljer gamla båtar eller vad. Jag vet inte riktigt vad det var. Så vi hade gjort en anmälningslista i hembygdsföreningen där alla fick skriva upp sig som ville komma och lyssna då. Men det var ingen som anmälde sig. För alla var på servettvikningskurs den kvällen. Ja, jag också faktiskt. Jag vek en servett som såg ut precis som Anders Hultman. De var som en boll bara så här, men den var rätt bra faktiskt. Ja, och så har vi gjort en grammofonskiva också för en hembygdsförening. Där vi har spelat in fruktansvärt gamla skillingtryck. Den heter Min far är död, min mor är också det, men min bror är dock i livet än. Och det är en riktig sån här grammofonskiva, ni vet, som man spelar in på båda sidorna. Det kallas för stereo. Och jag skulle vilja be att få framföra en visa ifrån den skivan nu som heter I skogen finns alla skogens djur som finns i skogen. Ja, ja, ja. Och den handlar om alla djuren då som finns i skogen. Eller ja, inte alla. Alla djur kanske, men ja, ni fattar då. Ja. Okej, kör loss då. Och här får ni gärna sjunga med där hemma framför datorn eller tvn eller var ni sitter. Så. För att det är allsång och vals, både och liksom, kan man säga. Och nu ska vi se, jag ska ha en mikrofon här också så att det hörs ordentligt. Hörs den? Ja, okej, då kör vi igång. I Guds fina natur finns det gör mycket djur. Och de sjunger på sin signatur. Så om du tar dig en tur mellan granar och fur kan du få höra en visa i dur. Koko, säger göken i tallen. Säger hästen på vallen. God dag, säger farbron i hallen. Ja, vänta, en farbror i hallen. Det är ju egentligen inte något djur. Men vi hade inget som rimmade. Så vi stoppade in en farbror i hallen. Ja, det är lite tokigt. Men ja, ibland är vi lite crazy i vår hembygdsförening. En farbror i hallen. Det kanske var han, Anders Hultman, som var farbror i hallen. Och just det, var vi någonstans? Och bakom gärdsgården där omar en ko. Mu, ja, då får ni gärna låta som en ko där hemma allihopa. Så om jag räknar till tre så låter alla som en ko. 1, 2, 3. Oh, gud vad bra ni var på kor. Ni måste vara från Körn allihopa. Det är ju jättebra. Vi tar den raden en gång till. Då blir det så. Och bakom gärdsgården där omar en ko. Mu, jättebra. Och nu kommer andra versen. För den är inte lika snuskig. Okej. I Guds fina natur finns inte djuren i bur. Men det finns på... Nej. Nu gick skosnöret. Vilken otur när det var tv och allt. Ingen fara. För jag kan rosett. Ska vi se. Vad har det nu? Då kommer... Prinsessan ner i sjön och så kommer draken upp och fångar prinsessan och ner i sjön. Det blev inte riktigt, det blev en halv, men det funkar. Och var vi någonstans? Just det, andra versen. Vi tar lite snabbt nu för vi har sjungit första raden redan. I Guds fina natur finns inte djuren i bur, ungefär där var vi. Men det finns både älgko och tjur. I sin egen kultur tar de sig en liten kuckelur. Du kan få höra att ifall du har tur. Säger grodan i dammen.
bä, säger fåren och lammen. Glömde jag nästan bort vad jag skulle sjunga. Bö, säger fåren och lammen. Just det, och bakom gärdsgården där romar en ko. Mu, just det. Säger orren på marken. Säger sälen i kvarken. Aj, aj, säger grisen i skärken. Och bakom gärdsgården där romar en ko. Oh, tack så mycket. Ha en fin båt. Show. Hej. Ja. Tack så mycket Torgny Assarsson från hembygdsföreningen på Körn. Och tack igen Jan Corneliusson bakom tangenterna. Men du spelade fel tonart nästan hela tiden, va? Medvetet. Medvetet, ja. När vi pratade ju lite segling och sånt där i soffan, och att jag har i varje fall varit sån att jag har inte seglat så mycket naturhamnar med grill, utan mitt mål med segling, det är 1000 sjömil utan grillkväll varje år. Och jag tror jag den faktiskt har lyckats alla de åren, de senaste åren jag har haft båt. Och så blev det en liten sång om det där. Det handlar om ett gäng glada gubbar som ska segla runt från Göteborg till Stockholm. Vi var en samling glada gubbar och en skuta. Vi skulle segla runt vår södra svenska kust. Vi satte segelskota hem och började luta. Det bjöds en avfärdssup till den som hade lust. Och jag kan lova er att alla hade lust. Det började blåsa lite mer så vi fick reva. Men mitt på Kattegatt vred vinden till nordväst. Då var det någon som sa, nu är det gott att leva. Vi gjorde 10-11 knop, nu var det fest. Vi tog en medvindsup och tyckte vi var bäst. Och jag kände mig som Kristoffer Columbus. Jag var skeppare och korsare ett hav. Fast i lite mindre skala och en lite mindre pöl. Båtens namn var Pelikan med ruff och köl. Sol, vind och segel. Och ett ändlöst hav. Sol, vind och segel. Och en stolt kapten var jag. Vi skulle segla dygnet runt på detta vatten och turas om och stå till rors och hålla vakt. Och sen kom kulingen, den fulingen och natten. Vi var utlämnade helt till vädrets makt. Vi tog en sup igen och båten var intakt. Vi hade lämnat Falsterbo kanal på kvällen. Och i månens sken i Läl och Österlen. Men mitt på Hanöbukten, utav alla ställen, där blev det storm så vi sa alle man på däck. Och jag avstod ifrån supen i ren skräck. Och likt strand ifrån Smögen blev jag surrad. Och sen forsade vi fram i 15 knop. Allt gick bra men vi var skraja. Och i Kalmarsund till slut bojna vinden och vi kunde andas ut. Sol, vind och segel. Och ett ändlöst hav.
kapten var jag. Och jag kände mig som Kristoffer Columbus. Jag var skeppare och korsare ett hav, fast i lite mindre skala och en lite mindre pöl. Båtens namn var Pelikan med ruff och köl. Sol, vind och segel och ett ändlöst hav. Sol, vind och segel och en stolt kapten var jag. En resa runt kusten. Jag gjorde faktiskt den seglingen från Göteborg till, inte Stockholm egentligen, utan det var Oxelösund. Och tillbaks varje sommar under 10 års tid. Så att man lärde sig det här till slut. Och så badade vi alltid nakna när vi seglade under Öresundsbron. Det blev en tradition och den var lite fin. Tradition är ju viktigt. Och drömmar är viktigt. Särskilt i de här tiderna. Man kanske inte får göra allt som man vill göra helst. Och jag har haft en dröm sedan jag var liten att jag ska vara så rätt tuff. Som han, Anders Hultman till exempel. Så tänk om han kunde vara så tuff. Så det finns en liten låt faktiskt som om en pojkdröm som fortfarande lever kvar. Jag önskar att jag var en countrykille som drack en flaska bourbon varje dag och som alltid bara gjorde som jag ville och som aldrig någonsin visade sig svag. Jag önskar det var så jag kunde leva med läderväst och boots och picadoll. Och så körde jag en gammal pickup-skeva och så kallar jag min fru för baby doll. Country killen. Country killen. Country killen det är jag. Country killen. Och sedan skulle jag gå upp till prästen och prisa Gud och be en stilla bön. Och sen sadla upp den gamla fina hästen och rida över prärien och vara skön. Jag skulle rida runt och skrika yeehaw! Och kanske skjuta någon med min 45. Och sheriffen skulle sätta sig och skriva wanted, alltså jag, dead or alive. Country killen. Country killen. Country killen det är jag. Country killen. Men jag tycker inte alls om när det smäller och jag kör inte någon Chevrolet. Och jag gillar faktiskt inte bourbon heller. Och min tro på Gud är inte mycket mer. Jag är allergisk emot kor och emot hästar. Är så långt ifrån en cowboy man kan bli. Jag varken röker eller super eller festar. Jag njuter av en country melodi. Country killen. Country killen. Country killen det är. Country killen. Country killen.
Countrykillen. Countrykillen, det är jag. Countrykillen. Tackar, tackar. En egen en låt som jag faktiskt hittar på själv. Och det är kul att få göra sådana. En låt som jag däremot inte har gjort själv, men som jag tycker är så fantastiskt fin. Det är något sån där religiöst över den. Fastän jag inte är religiös så är den så fin. Och det kan behövas lite fint i de här tiderna när livet är svårt. Då vill jag gärna höra något av Leonard Cohen. I heard there was a sacred chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah, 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 hallelujah. Well, baby, I've been here before. I've seen this room and I've walked this floor. I used to live alone before I knew you. And I've seen your flag on the marble arch. And love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. Hallelujah. Maybe there's a God above, but all I've ever learned from love was how to shoot somebody who outdrew you. And it's not a cry that you hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's a cold and it's a broken hallelujah, hallelujah. Leonard Cohen. Och från Leonard Cohen är steget inte långt till Leif. Välkommen Leif Jägerbrant. Då ska vi prata lite kappsegling tänkte jag nu med, när vi har Leif här. Och vi ska prata Midsummer Solo Challenge.
Vad är det, Leif? Det är en utmaning. Det är en ensam segling här på västkusten. Kappsegling? Ja, du kan kappsegla om du vill, men okay. I första hand så är det att utmana dig själv att överhuvudtaget klara av det. Ja. Du vet, när folk åker Vasaloppet, det är ju inte så många som åker det för att tävla, utan det är ju, du vill utmana dig själv och se, klarar jag av det här? Samma tanke har vi med Midsommar Solo Challenge då, att det är en solosegling, du startar i Marstrand, du ska upp till Lysekil, upp till Fjällbacka, upp till Sydkoster och sen tillbaks till Marstrand igen. Så det är 120 distans, tar 30-40 timmar för de flesta. Så det är en rejäl utmaning. Och du är helt utmaning. Ensam ombord? Helt ensam ombord. Men eftersom det då inte är en kappsegling så kör vi inte med kappseglingsregler. Nej, vi vill att folk som inte har kappseglat ska känna sig väldigt välkomna och inte vara nervösa över den biten, utan fokusera på att ta dig runt på ett säkert sätt i ditt tempo. Liksom. Okej. Okay. Och det, alltså det förutsätter ju, normalt om man seglar solo, då får man även sova några korta sekvenser. Det blir inte tal om här. Nej, inte mycket. Jag brukar vila 2 gånger 8 minuter på ett sånt här. På en sån här och då är det något långt utan skärsben du kan få den. Precis. Man tar 8 minuter innan natten och sen så tar 8 minuter vid 7 på morgonen kanske. Då ser man ju i kors, va? Då är man rätt trött innan dagen har kommit igång ordentligt igen. Ja, och du själv seglar ju, du är med och arrangerar Midsommar Solo Challenge, men du är också med och kappseglar, eller seglar. Ja, absolut. Och seglar en, vad då för en båt? Det är en båt som heter Figaro 3, en fransk historia som är en ren kappseglingsbåt. Det är inget du tar med dig frugan ut i kanske, men det är väldigt rolig båt att segla. Finns det kojplatser? Ja, det finns 2 väldigt enkla kojplatser, men det finns ju ingen toalett eller något annat sånt som frugor normalt sett vill ha på en båt. Nej, och den är snabb? Ja, den är snabb. Blåser det så är den snabb. Den förra ägaren har haft uppe båten i 26 knop så att den rör på sig om det blåser. Ja. Även foilande till viss del? Ja, det stämmer. Det är foils på båten och de ger ju en otrolig stabilitet i synnerhet på halvvind. Då. Så att håller du mer än 12 knops fart med båten så funkar de otroligt bra. Och de lyfter också fören lite grann upp ur vattnet. Mindre våt yta? Ja, mindre våt yta. Och framförallt gör ju det stödet då att du kan ladda på med mer segel utan att gå omkull. Så att när du seglar Midsommar Solo Challenge, hur lång tid tar det för dig? I normala Förra året, om jag minns rätt, så tog det väl 16 timmar. Men det var ju drömförhållanden förra året. Då hade vi halvvind hela vägen upp, hela vägen hem och ganska mycket vind. Ja. Ja, gött. Ja. Då är det inte lika svårt att hålla sig vaken. Nej, nej. Nej, då behöver man inte vila något. Nej. Men det är inte alltid det är lika lätt. Jag vet att ett år så var det första året. Ja, första året så blåste det ju inte mycket. Då var vi, jag tror vi var 70 båtar som startade och 15 som kom i mål. Ja. Vi hade jättefina vindar första halva dygnet och sen när det hade gått ett dygn så la vinden av helt och hållet. Många låg och drev och fick kasta ankare och många låg kväll nummer 2 så låg de bara några kilometer från målet. Men kunde inte komma in. Det var ström och det blåste ingenting. Och då gav de upp helt enkelt. Ja. Nej, men det låter som spännande. Jag undrar om inte jag ska... Hur är det i år? Blir det någon Midsommar Solo Challenge? Det blir i år. Ja. Anmälan öppnar fredag den 12 februari. Jag tänkte anmäla mig som gast. Ja, det är svårt. Du får åka med på fotobåten i så fall. Nej, det är klart att du ska vara med och segla. Ja, just nu är jag utan båt. Så att jag får, Det löser Anders. Det löser Anders, okej. Okay. Och sen på Midsommar Solo, det är väldigt många som är med där som aldrig har kappseglat i hela sitt liv. Och det är vi ju väldigt stolta över, att vi lyckas attrahera dem. Det är jättekul att se människor som aldrig har kappseglat som är med. Nej, men jag kan tänka mig att det blir en sån här utmaning. Alltså man... En svensk klassiker. Kanske man borde lägga in den här Midsommar Solo Challenge. Absolut. Ja. Som det 50 benet i en svensk klassiker. Ja. Och vi trycker väldigt hårt på det på skepparmötet. Att se till att bete er snällt mot varandra där ute. Va? De flesta här har aldrig kappseglat. Vi håller inte på och luffar varandra. Vi ger varandra gott om utrymme. Vi skriker inte på varandra och så vidare. Det där trycker vi jättehårt på i all kommunikation och på skepparmötet. Du har lite mera planer än bara segla Midsommar Solo Challenge. Du tänker satsa
Ja. Till och med inför OS. Så är det. OS 2024 gör jag en satsning mot. Ja. Och där finns ju då en klass som heter double-handed mixed offshore. Då är du en kille och en tjej ombord och så kör du i ungefär 3 dygn nonstop ute på havet. Och det tycker jag är en jätteintressant utmaning då att försöka komma dit. Och det beror på att OS går i Frankrike. Det går i Frankrike, ja. Och i Frankrike är det väldigt stort med sån här både solo och short-handed segling. Ja, men fransmännen är överlägsna. Ja. Så är det. Svårslagna. Ja, verkligen. Ja, men de har ju en helt annan infrastruktur för att få fram duktiga seglare än vad vi har här hemma. Hur många har du som tränar mot i Sverige då? Det finns en likadan båt uppe i Stockholm. Jag gör det. Ja. Så att, men har du klart med partner och så? Eller? Nej, det är målet för i år. Så att nu har jag hittat jätteduktiga tjejer som jag kommer köra olika kappseglingar med. För att... Finns det någon sån här? Alltså på telefonen finns det ju Tinder och alltså med dating-sajter. Finns det någon motsvarande sajt för att hitta en seglingspartner? Gastbanken, tror jag. Gastbanken, ja. Okay. Ja. Du har andra vägar kanske? Ja, när jag gick ut publikt och sa att nu vill jag göra en rejäl satsning mot OS. Ja. Jag letar partner här, så att då har jag fått tag på ett gäng jätteduktiga tjejer. Kul. Kan det bli så att de säger nej, jag ställer upp men jag vill ha en annan handlig partner? Absolut, absolut. Den risken finns. Och då får du hitta ytterligare en istället. Så är det. Ja. Ja. Ja, vad är den största utmaningen med en OS-satsning som du gör? För min del så är den största utmaningen att hitta rätt människor att omge mig med. Idag så är jag ju bara en glad amatör med en väldigt stor dröm och vision. Jag är inget proffs på något sätt och vis idag. Nej. Men det betyder ju att jag måste hitta jätteduktiga människor att omge mig med. Så att jag liksom kan förverkliga den här drömmen och bli så duktig som det krävs då. Tack Leif. Det är alltså sport som gäller för dig nu fram till OS. Så är det. Och här kommer det ännu mera sport. När man har en klar till lik fanfaren som inte alls är kort. Ja, då vet man strax att det blivit dags för en jäkla massa sport. Ja, det blir fotboll, hockey, curling, bandy, golf och stav och häck. Bara sport, bara sport, bara massor utav sport. Ja, det är bollar, klubbor, häckar, puckar, släggor, spjut och straff. De berättar hur det går, står, görs och körs och bränns och känns, spänns och vänds. Sparkas och bökas och stångas och stökas och kämpas av varenda på en gång. Det är lobbare, drivare, stötare och nick, servare, ner och ut. Och överallt så snackar de och pratar de och pratar de och tackar de och tackar de och tjatar de och tjatar de och hoppar de och hopp, så hoppar de och stoppar de och hit och dit med flit. Och sen sätter de dit en pärla, sen sätter de sig i gräset, sätter de nytt fantastiskt rekord. Bollen till pucken och pucken till klubba och klubba till icing och icing till isen och isen till hästen och hästen till råttan och råttan på repet och repet på gris. Och grisen gör en strut. Hej, och så är vi nu till en intervju med en tjej som har tagit medalj. Och det känns väl bra? Ja, det gör det, ja. Här är nästa sportbatalj. Ja, det är skallar och kroppen, hästar och kuskar och trav och liniment. Bara sport, bara sport, bara massor utav sport. Ja, det är resultat som har blivit plakat och tabell med kommentar. Det är maraton, det är badminton, det är jättemycket kvar. Det är rally, kul och skridskor och salkar vi till och med dubbellots. Bara sport, bara sport, bara massor utav sport. Ja, det är bollar, klubbor och häckar, puckar, släggor, spjut och straff. De berättar hur det var och är och hur och när och blir och blev och om det blir. Varför och därför och utför och nerför, jag var en liten fråga för ett svar. Och alla krigar och svettas och fightas och rörar och hatar varann och slåss. Och överallt så snackar de och pratar de och pratar de och tackar de och tjatar de och tjockar de och hackar de och hackar de och pratar de och pratar de och hit och dit med flit. Och sen sätter de dit en strut, sen hör man publiken tjut, sen kastar man radion ut, labarabadum, till slut, lapam. Åh, det var många ord och alla kom inte i rätt ordning. Men nu är det så att nu ska vi få träffa en man som gillar långa fordon och han kommer här. Howdy cowboy, visa nu vad har du på din mack. Jag behöver fylla skafferiet på min truck. Tugga med choklad, snus och chips, en låda dräck. Skulle jag bli glad om jag fick. Jag drar min långtradarsång, min lastbil körarsång.
För jag har sån smak för bilar med flak. Jag drar min truck driving song 24 meter lång. Och jag tackar Gud för countryns alla ljud. Och om låten blir för tråkig, ja, det tar jag det kall. Ja, då biter jag ton och det höjer ett halvt. Jag höjer ett halvt. Jag drar runt på vägarna i lastbilens kapuss. Och jag känner ännu smaken av din avskedskyss. Nya nummer har du, säger jag, ja, det får jag ha. Så jag somnar gott nu idag. Jag drar min långtradarsång, min lastbil körarsång. För jag har sån smak för bilar med flak. Jag drar min truck driving song 24 meter lång. Och jag tackar Gud för countryns alla ljud. Och om låten blir för tråkig, ja, då tar jag det kallt. Ja, då biter jag ton och då höjer ett halvt. Jag höjer ett halvt. Här är pengar, ta det som blir över och sätt in. Så att du kan köpa dig en truck precis som min. Det finns mer i världen än en smörgrop och en mack. Och då är jag klar, hej och tack. Jag drar min långtrådarsång, min lastbilkörarsång. För jag har sån smak för bilar med flak. Jag drar min truck driving song 24 meter lång. Och jag tackar Gud för countryns alla ljud. Och om låten blir för tråkig, ja, då tar jag det kallt. Ja, då biter jag ton och då höjer ett halvt. Jag höjer ett halvt. Jag höjer ett halvt. Jag höjer ett halvt. Jag höjer ett helt. Jag höjer ett halvt. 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 Lägg, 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 lägg. Yeah. Hej med er. Tack så mycket, truckdrivern. Jag vet, han har inget riktigt namn. Han heter något fräckt som Johnny eller Anders eller något sånt där fräckt namn. Han är macho i varje fall. Fast på rätt sätt. Han är inte som de här som MeToo råkade ut för. Vi har inte alltid varit så bra, vi gubbar. Vi har kanske betett oss illa och... Jag ställdes inför det faktumet när jag skulle förklara för mina barn under den värsta, eller när MeToo var som allra hetast. Jag skulle förklara för dem att de är tonåringar. Hur ska man göra? Vad är det som gäller? Ni måste titta på dem som är förebilder. Jag tror kanske jag har skött mig hyfsat, men jag vet inte. Jag kan inte säga. Men vi hade i varje fall väldigt mycket diskussioner hemma. Och så sa jag, tänk på dem som är förebilder. Det finns de som är jättefina män och som sköter det där snyggt. Och så finns det de som misslyckats kapitalt. Och jag tänker framför allt på en. Och det finns en liten sång som beskriver hur han beter sig. Den går så här. Hey, the world is full of men who were boys at first, but then all of a sudden, they have grown and developed testosterone. And you know how that will work. It makes young men go berserk. So they must listen to someone wise who can give them good advice about how to approach a girl. They should listen to the mightiest man in the world. The man we actually gave our vote, who will say, and here I quote, grab 'em by the pussy like a man, grab 'em by the pussy 'cause you can, grab 'em by the pussy titties too. When the blood runs through your pump, you should do like Donald Trump. And if you want to have some fun, then don't go with Kim Jong-un, 'cause his country isn't free. No, that's not the place to be. And it's only in the USA you can get elected, even though you say
Grab 'em by the pussy like a man. Grab 'em by the pussy 'cause you can. Grab 'em by the pussy titties too. They will be in ecstasy. So take a mint and do like me. And grab 'em by the pussy like a man. Grab 'em by the pussy 'cause you can. Grab 'em by the pussy titties too. When the blood runs through your pump, you should do like Donald Trump. And grab 'em by the pussy. Grab 'em by the pussy. Ah, tack och förlåt. Jag hoppas ni förstår ironi. Det gör i varje fall våra nya gäster i soffan. Välkomna säger jag till Pernilla och Anna. Ja, och här har vi soffan och nu har vi kompletterat soffan med två tjejer. Välkommen Pernilla Korsman från tack. Alandia. Tackar. Och välkommen Anna Niregård från Swedbank. Tack. Nu ska vi prata finansiering av båtar. Det är ju det. Det är viktigt när man köper en begagnad båt. Ja, det är en stor del av affären för oss. Ja. Och försäkring. Absolut. Det är viktigt att det är försäkrat. Mm. Jag vet, jag har gått på grund ett antal gånger. Det blir dyrt för mitt försäkringsbolag. Det är då vi finns till. Ja, det, men det är därför ni finns. Ja. Och Alandia är ett gammalt klassiskt försäkringsbolag och försäkrat båtar i sen... 1938. 38, okej. Okay. Mm. Både fritidsbåtar och kommersiellt. Kommersiellt först. Mm. Ja, och det är ju trender nu med båtar och sånt. Alltså när jag började segla så var båtarna 26 fot och var det stort. Mm. Nu är det stora båtar. Men sen så är det också trender att det folk går från båtar till husvagn. Husvagn. Stämmer eller? Ja, det är, ja absolut. Det är det så. Mm. Ja. Och, men ni försäkrar även husvagnar? Nej. Ni gör inte bara, det? För bara bara. Ni vill ju att folk ska vara kvar och segla och köra motorbåt. Självklart. Ja. Ja. Självklart. Hur har det sett ut nu under corona? Trenden som du frågar efter nu, den är ju är faktiskt rolig, för det har blivit så att det har, i och med att alla semestrar hemma, ja, hemma vid, så blir hemestrar, så blir det ju att många tar till sig båtlivet istället, ja, för att resa utomlands. Och det har ju gjort att vi hade det rekordår förra året på försäkrade båtar. Vi har aldrig försäkrat så mycket båtar någon gång. Men det roliga i det hela, det är ju faktiskt att vi äntligen har sett den förlorade generationen, som vi kallar dem, 80- och 90-talister, som inte har haft båtar tidigare. De har varit ute på sjön mycket, lånat båtar och hyrt båtar, men inte ägt själva. De har inte velat lägga kapital på det, utan man ska göra så mycket annat. Så det är ju jätteglada att få in den generationen i huslivet eller i båtlivet nu. Men hur är det, märker man då också, nu kommer det kanske fler oerfarna båtägare. Blir det mer skador? Det kan det väl bli. Ja. Ja. Första gången när du är ovan vid någonting, så klart att det man känner sig för lite grann, så klart att det blir, ja, lite skador på det. Men inte i den stora utsträckning som vi faktiskt befarade inför säsongen då. Det är bra. Men finns det några tips man kan ge nu, alltså alla båtägare, men framförallt de nya, inför en säsong, vad ska man tänka, vad ska man... Men det här med trender, du nämnde det här med trender, ja, vi kommer tillbaka till, ja, det faktiskt. För det var ju det är ju så att när man har varit ute på sjön mycket och sett våra kuster, och man har kanske till och med tagit en sväng runt, som du gjorde inom Dalsland, eller inom kanalen, eller gått runt Sverige och sett kusten på andra sidan, så tänker man sig, alltså, vad vill vi göra nästa år? Vad vill vi titta på? Ja, och nu vill vi titta på Europa. Och då är det många som varit med länge som tänker, vi skaffar oss en husvagn eller en husbil, så vi får till se Europa. Och det är ju faktiskt samma typ av liv i en husbil, fast den är på fyra hjul. Så båtlivet där. Ja, ja, nej, men det kan jag verkligen skriva under. Jag har sjungit en sång som heter Man ska ha husvagn. Jag har själv aldrig semestrat i husvagn förrän i år, eller egentligen 2020. Då köpte jag en husvagn. Ja, du ser. Ja. Men det var framförallt för att spela in en liten sketch. Men, okay. men det är ju faktiskt så att när de väl har haft husbilen, så är det ju så att de kommer ju tillbaka. Ja. Det är jätteroligt ett eller två år att vara nere i Europa, ja, men, och sett lite campingplatser och sett lite nya vyer och sånt. Men så kommer de tillbaka och säger de, ja, Pernilla, det var jätteroligt att vara ute med mig. Jag längtar tillbaka till havet igen och till båtlivet. Ja. Så det är absolut.
Så det, och det är full fart på även finansiering av nya båtar och begagnade båtar. Och ja. Det jobbar ju du med, Anna. Mm, det jobbar jag med. Det är verkligen full fart. Det, förra året var ju helt otroligt med full fart. Jag tror inte Anders fick äta lunch någon dag. Ah, det var hårt. Men, och det där har inte riktigt avstannat som det brukar. Normalt så går vi in i riktig lågsäsong i oktober, november. Ja. Absolut har det trappat ner, men det är full fart. Och januari har dundrat på med buller och bång. Det är båtjakt där ute. Det är så? Ja. Men nu, om jag nu ska jag köpa en båt. Vad ska jag tänka på? Vad är det viktigaste just med finansieringsaspekten av ett nytt båtprojekt? Mm. Jag skulle säga att tänka på att den får plats i familjeekonomin. För det ska ju vara någonting kul. Det här är ju ett fritidsintresse, en hobby. Det ska inte vara en belastning. Det är ingenting du måste köpa för att överleva. Även om det kan kännas så för att man så gärna längtar. Men så att den får plats i den ekonomi du har. Och sen att man kanske är överens med sin respektive att kan det vi lägga så här mycket. Det kan underlätta, ja. Och så ha en budget då, för det kostar ju även att ha båt, att man har med det i den budgeten när man tar ett lån. Att ja, och att involvera, som vi pratade om lite innan, att involvera hela familjen så att det är en båt där alla i familjen förstår och vill. Att det finns något positivt för alla. Om det ska vara en sol- och badbåt eller en sova överbåt eller att man kappseglingsbåt. Eller en kappseglingsbåt, absolut. Men där är väl ni också med när ni då förmedlar båtar, att ni förklarar att det kostar sig och så. Och ni, ja. Ni har väldigt... Ja, vi har ett mycket gott samarbete med Alandia och Swedbank. Men just den här utbildningsfrågan får vi ju ta ibland med en del köpare, att det här kanske inte är helt rätt båt för dig eller er. Ni kanske ska satsa på något större eller något mindre. Och det är många, det blir mycket en ett gott samtal helt enkelt. Och det blir en personlig kontakt. Absolut. Med köpare. Jajamän. Och många år i sådan också. Mm. Det märker vi att ni gör. För vi hänvisar ju ofta tillbaka till båthandlarna. Köper du båten av en seriös båthandlare så känner vi oss trygga med att du kan få den information du behöver. Och vi märker att de som kommer nu är väldigt pålästa. Dels går ju allt att hitta på internet, men framförallt om du köper av en seriös båthandlare så... Ja. Så här, folk har koll på läget skulle jag säga. Mm. Det kanske är för att de har varit... Ja, men kan man räkna den här mannen som seriös? Ja, okej. Okay. Okay. Och jag har faktiskt seglat över Atlanten med det och jag kände mig väldigt trygg. Någonting, förhoppningar inför framtiden här nu. Vi har ju en pandemi. Innebär det att er verksamhet kommer att gå ner när den är över eller hoppas vi på något annat? Eller? Nej, den kommer att öka. Den ökade förra året. Vi räknar med att det går precis likadant i år. Att det kommer bli mera båtar, mer båtägare. Ja. Folk inser att man måste inte ut och resa. Nej, det blir ju svårt. Du kommer ju ingenstans. Utan nej, men jag menar, tänkte sen när pandemin är över. Är det... Nej, det kommer nog att hålla sig. Det kommer inte att skjuta tillbaka att man gör det man gjorde för tidigare. Utan jag tror faktiskt folk har tänkt sig för att det finns ju väldigt mycket. Vi har en fantastisk natur här hemma. Mm. Som man kanske har missat på många år. Mm. Vi har en fantastisk kust. Och, ja, den är svårslagen. Ja, gott om plats. Ja. Det finns plats för alla. Ja. Och så kan man ta den här vägen, skilsmässodiket. Mm. Du provade det. Ja, jag provar. Jag måste vidga de här båtvyerna lite. Och familjen är intakt. Ja, det är bra. Ja. Men då säger jag tack så mycket för den här lilla proststunden. Och nu ska ni få träffa en kille som... Ja, man kan tro att han är väldigt vitt berest. Tja, Milton här. Ja, en sak ska ni ha klart för er. Jag har prövat nästan allt som finns att välja på. Kampa, hyra båtar, paddla, cykla eller gå. Men jag har faktiskt aldrig provat att segla. Jag har semestrat på de allra konstigaste sätt. Och äntligen jag funnit hur man ska semestra rätt. Man ska ha husvagn, så är semestern redan klar. Man ska ha husvagn, det har jag sett att alla har. Man ska ha husvagn och stuva in familjen i. Man ska ha husvagn, för då blir man fri.
I många år så var vi inte särdeles beresta. Vi hade varit i Askersund och Pressbyrån i Gnesta. Men så en dag sa jag till frugan vänligt men bestämt: vi skaffar oss ett hus som går på jul och därmed en. Man ska ha husvagn med kylskåp, tv, dusch och spis. Man ska ha husvagn, det blir som hemma på något vis. Man ska ha husvagn och den ska vara stor och bred. Man ska ha husvagn, tänk vad man får se. 5 minuter Falsterbo och 5 minuter Koster. 5 minuter Flenö och 5 minuter Kloster. 5 minuter Örebro och 5 minuter Fjäll. 5 minuter Strasspetter och på Växmotell. Man ska ha husvagn, så blir semestern ingen flopp. Man ska ha husvagn och göra lagom många stopp. Man ska ha husvagn och köra runt och stanna till. Man ska ha husvagn, tänk vad man får se. 5 minuter Stockholms stad och 5 minuter skärgård. 5 minuter Solebad och 5 minuter härgård. 5 minuter Grundset, Rosa, Körne, Härnösand. 5 minuter till så kan man hela Sveriges land. Man ska ha husvagn, då har man med sig rubbet jäm. Man ska ha husvagn, då händer inget obestämt. Man ska ha husvagn, så att man vet hur allt ska bli. Man ska ha husvagn, för då blir man fri. Man ska ha husvagn, vart hän man än sin resa ställt. Man ska ha husvagn, så slipper man att resa tält. Man ska ha husvagn, så att man vet hur allt ska bli. Man ska ha husvagn, för då blir man trygg och låst och fri. Ja, tack så mycket. Ja, och nu börjar den här båtagentshowen gå mot sitt slut. Och jag tänkte jag skulle sluta som vi brukar göra i vårat gäng. Efter en föreställning så brukar vi sjunga en sång som går så här. Livet är gött, världen är stor. Här sitter vi, jag och min bror. Fisken i sjön söver nog nu, den är nog trött. Eller vad tror du? Det ska vara gött att leva, annars kan det kvitta. Fint att leva, annars kan det kvitta. Lätt att leva, annars kan det kvitta. Spring inte runt och vela, då sabbar du det hela. Spring inte runt och veva, det ska vara gött, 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 gött och leva. Nej, vi sitter inte i Paris på ett café, inte på en nattklubb eller bar i Saint-Tropez. Och vi springer inte runt i Thailand och letar. Vi sitter bara här och metar. Det ska vara gött att leva, annars kan det kvitta. Fint att leva, annars kan det kvitta. Lätt att leva, annars kan det kvitta. Spring inte runt och velar och sabbar ur det hela. Spring inte runt och veva, det ska vara gött, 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 gött och reva. Livet är gött, världen är stor. Här sitter vi, jag och min bror. Fisken i sjön sover nog nu, den är nog trött. Eller vad tror du? Det ska vara gött att leva, annars kan det kvitta. Fint att leva, annars kan det kvitta. Lätt att leva, annars kan det kvitta. Spring inte runt och velar och sabbar ur det hela. Spring inte runt och veva, det ska vara gött, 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 gött. Och en gång till, det ska vara gött att leva, annars kan det kvitta. Fint att leva, annars kan det kvitta.
lätt att leva, annars kan det kvitta. Spring inte runt och vila, då sabbar du det hela. Spring inte runt och veva, det ska vara gött, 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 gött och leva. Hej då. Vi ses på sjön i sommar.